Hej, hallå och välkommen till ett varmt Malmö där vi sänder sommarlov i P4 från i precis vid sommarlovsporten Rockan, som du kan se i barnkanalen varje morgon. Och jag är inte ensam, utan här finns typ 1000 till i publiken. Hej på er, publiken! Ge en jätteapplåd för dagens idolträffare. Här är Fatma och Lana. Hallå tjejer. Hej. Hur är läget idag? Det är bra. Ja. Ni är av en speciell anledning. Vilken anledning då? För att få träffa Amy Diamond. Träffa Amy Diamond, ja. För Amy, hon är här. Hon håller bara på att göra sig lite i ordning. Och sen så ska ni få ställa en massa frågor till henne. Ja. Ja. Varför vill ni träffa Amy? För att hon är min favoritartist och jag vill att träffa henne jättelänge nu. Mm. Hon sjunger jättebra och hon är fantastisk. Har ni typ så här miljoner affischer hemma och massa skivor, ja, och så? Så ni är verkligen stora fans? Ja. Ja. Men först innan Amy kommer till oss så måste hon torka sig. För hon fick nämligen bada alldeles nyss i Öresund. Det är nämligen så att varje dag så är det någon som måste kolla badtemperaturen i havet. Och det blev Amy som blev framröstad av tittarna. Och så här var det när Amy badade. Grader, det är absolut inte för kallt för att bada, eller vad säger ni, publiken? Nej! Det är bara att hoppa i plurret senare. Om en liten stund så kommer popprinsessan Amy hit och då ska de få snacka med henne. Men allra först så ska vi få höra låten som hon uppträdde med alldeles nyss i barnkanalen. Här är Amy Diamond med Champion. Champion med Amy Diamond, så som den lät alldeles nyss i sommarlov i barnkanalen. Och nu är det strax dags för Fatma och Lana att få träffa sin stora idol Amy. Hur känns det just nu? Jättebra. Jättebra. Fast jag är lite nervös. Är det så? Beskriv hur magen talar med er just nu. Ja, det är skakigt. Ja. Ska vi kalla in Amy då? Ja. Publiken vill hjälpa till och kalla in Amy. Ja! Vi ropar på henne. Amy! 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 Här kommer hon, Amy Diamond. Hej! Välkommen hit. Tack så jättemycket. Jaha, det här är Lana och det här är Fatma. Hej, trevligt att träffas. Tack, detsamma. Kul det ska bli. Hur känns det att träffa dem då, dina stora fans? Det känns jätteroligt. Jag och Fatma har ju twittrat lite till varandra innan. Ja. Så vi har lite koll på varandra sen innan. Och dig har jag träffat innan också. Ja. Så det är jättekul att träffas igen. De är välkända med varandra, trevligt. Men ni har aldrig fått intervjua Amy någon gång, tror jag. Nej. Och nu har ni förberett en massa frågor, så jag tycker att det är väl lika bra för er att sätta igång, va? Ja. Ska vi köra med första frågan? Okej. Okay. Vad är det mest pinsamma du har gjort på scen? Oj, jag dansar jättemycket på scenen. Så en gång så sjöng jag och så tror jag började headbanga eller någonting, men det var jag höll på med. Och då så slog jag till med mikrofonen på läppen. Och så blev det lite så här på tänderna och så började det blöda lite och sådär. Ja, så det var inte så kul. Man började tänka bara, åh, kommer det någonting? Och samtidigt så fortsätter man sjunga. Och så har man lite ont. Så det var lite pinsamt, för man visste inte ifall någon såg det. Vad är din största dröm just nu? Åh, min största dröm just nu. Alltså, jag drömmer om alla möjliga saker. Jag hoppas kunna fortsätta
och sjunga och sådär och uppträda. Och sen så hoppas jag kunna bli klar med min frisörutbildning. Jag är ju klar med skoldelen, men nu måste jag vara lärling ett tag. Så att bli klar med den och få klara av isällen och sådär också. Yeah. Hur busig är du på skala 1-10? Vad sa du, hur busig är jag? Ja, på skala 1-10. Jag vet inte riktigt. Jag är inte sån som håller på och gör massa bus. Men på den 1 april så hittar jag alltid på någonting. Men från 1-10 kanske en 7a. Vem är din favoritskådespelare? Och den frågan har jag aldrig fått innan. Den var jättebra. Oj, det finns jättemånga bra. Jag tycker jättemycket om Emma Stone. Jag har precis sett Spider-Man-filmen. Och jag tycker hon är jätterolig och verkar vara en härlig person. Så henne gillar jag. Vilken är din favoritlåt just nu? Oh, det finns massa bra som jag gillar. Nu måste jag tänka. Blir man så här bara, vad lyssnar jag på för musik egentligen? Mm. Jag älskar ju popmusik. Jag älskar upptempomusik och glad musik. Så kanske någon Katy Perry-låt eller något sådär upptempo. Fatmalade, jag måste kolla vilken är er favoritlåt just nu med Amy. Alla mina favoriter, men mest att What's In For Me och Thank You. Ah. Thank You ska vi få höra med en liten stund med dig. Ja. Ja. Men ska vi ta en fråga, någon fråga till? Ja, om du skulle välja ett land som du skulle vilja åka till, vilket land skulle du vara? Oj, vad svårt. Jag skulle jättegärna vilja åka till Frankrike. Jag har aldrig varit där. Jag skulle vilja åka till Paris. Jag läste ju franska i skolan. Nu har jag tappat jättemycket, men det skulle vara kul att bara få vara där och höra och kanske säga något ord. Så kanske Frankrike i så fall. Ska ni ta sista frågan också? Okej. Du är också programledare. Så skulle du helst vilja vara programledare på Melodifestivalen eller sjunga på Melodifestivalen? Åh, vilken svår. Det var också en fråga som jag hade fått innan. Nej, men jag älskar att uppträda, så jag skulle nog vilja sjunga, för jag älskar att göra det. Men att vara programledare hade varit helt fantastiskt. Det är ju hur stort som helst att få göra något sånt. Så både och, fast inte samtidigt. Jag vet inte. Amy Diamond, tack så jättemycket för att du kom och snackade med Fatma och Lana. Kändes det bra att intervjua henne? Ja, jättebra. Det var jättebra frågor. Du ska få uppträda med din låt Thank You nu. Ja. Du får gå och förbereda dig lite. Det ska jag göra. Gillar du som lyssnar och tittar också Amy Diamond, så kan jag tipsa om en grej som vi har på vår sommarlovssajt. Den heter nämligen Musikmaskinen. Och där kan du med Amys röst och musik göra en egen låt med hjälp av Amy Diamond. Checka in den själv på sverigesradio.se/sommarlov. Du har ju testat den, ja. Fatma. Hur var det? Det var jättekul. Det var det, ja. Så ett bra tips till lyssnarna och tittarna. Ja. Gå in där på sajten. Nu är Amy Diamond redo. Här är Thank You.
Wow, Amy Diamond live i Sommarlov i P4 i radio och i webbtv:n. Hur kändes det att stå framför publiken igen? Det var jätteroligt, det var fantastiskt. Visst är de grymma? De är hur bra som helst. Och idag här i Sommarlov så har du fått träffa Fatma och Lana. Hur var det att äntligen få intervjua henne? Det var jättekul, jag har väntat på det här länge. Jag med, det har varit underbart. Vilket var det bästa svaret? Alla var bäst, men... Vad svårt. Kanske vem är din favoritskådespelare? Nästa vecka så kommer Molly Sandén hit. Och känner du att jag vill träffa Molly, då går du in på sverigesradio.se/sommarlov. Så kanske du får komma precis som Fatma och Lana. Amy Diamond, stort tack för att du kom hit. Tack så hemskt mycket. Publiken ger henne och Fatma och Lana en jätteapplåd. Sommarlov är tillbaka i Barnkanalen i morgonbitti igen. Och i radion i P4 imorgon. Hej då!